I didn't lock him. I guess more. So I didn't lock him. I didn't lock him. Yeah, no, it's not for me. Oh, yeah. Man kan bara få mig. Låt han löpa. Han har rockat mig. Tror du man är på? Ja, jag tror det. Det här är en till i huset, David. Inne i huset. Det är inne i huset, på övervåningen. Jag har inga vapenskott, så du får gärna komma upp och ta. Jag försöker. Han är typ över list i den kistan. Då kommer han tappa. Kom igen, där. Ja, vänster. Ja, en upp kullen på 195. Och han är knockad. Nej, han dog, han är uppe på kullen. Det är två, en till. Nej, det är allt. Två personer står och skjuter på mig. De känner inte att de... Jag knockade båda. Så kan dö någon gång. Eller döda. Nej!